Hårt, och vi håller på och vänder oss om här också för att se vad som händer bakom oss. Och inga spelare eller övriga. Nu är det någon som springer in på plan. Ja, nu är det en supporter som springer in på planen. Ja. Han ska ju inte vara där. Och vakterna springer efter. Ja, det verkar vara... ett relativt lugnt omhändertagande, får man säga, ändå. Men den allmänna stämningen blir väl inte mindre uppretad.